sett ut i första halvlek. Hänt mycket. På Swedbank, ja, det har gjort det. Och du ska få komma tillbaka i lugn och ro om en liten stund och titta på en del av de här tillfredsställande situationerna. Marcus Rosenberg, direkta matchöppning med den här chansen. Ja, bra förarbete från Berget. Listigt, Rosenberg tar sig till läget. Är det rätt att kalla det här för drömmål? Det är det, va? Det tycker jag verkligen att det är. Vi har sett Johan Larsson med fel fot, så att säga, dra till med vänster från ungefär liknande läge. Adam Lundqvist vill inte vara mycket sämre. Som sagt, var ingen andra vård från MFF som liksom kommer ut och sätter press på Adam Lundqvist, men det tekniska numret är briljant. Både Ado och Nikola Djurdjic blev ju liggande i straffområdet i de där, efter enskilda situationer i det där läget. Det här kommer sen. Marcus Rosenberg faller i straffområdet och Stefan Johannesson pekar på punkten, 11 meters punkten för straffspark. Du ska få titta och utveckla resonemanget i båda straffsituationerna sen om en stund. Det var Niklas Gunnarsson som var emellan där. Men titta vilken räddning han gör, Kevin Sture Ellegård. Samtidigt vilken straffmiss det är från Marcus Rosenberg. Windheim. Ja, den kommer till Ado! Här kom det 17:e målet i den andra halvleken för Malmö FF. 1-1. Ja, och vinden för andra gången på kort tid med en lysande prestation. Men inte minst också Djurdjic prestation. Når inte bollen själv, men ändå synes närvaro att lägga tillbaka den. Ah, på en Ado som kommer perfekt och var bredsid där inne i bortre stolpen. Helt otagbart för Sture Ellegård. Holmén vill ha frispark i duellen med Rosenberg. Men här händer det saker.